Hej och välkomna till en video med World Computer 3 med mig, Dr. Fopp. World Computer 3, om ni inte visste det, så det är ett spel där man som en risk, om ni vet vad det är, man är som officer över alla trupper. Ja, jag tänkte köra som, jag vet faktiskt inte vilken. Jag kör som Sverige, mitt hemland. Jag borde kanske, jag vet att sovjeterna, de är taskimörtar och tänker ta över det. Så fort de får chansen. Så därför tänker jag, ja, vi går nog på sovjeterna. I alla fall. Men det fanns knappt någonting att göra. Vi tjänar inte mycket pengar. Vi vill typ förklara krig. Vänta, vad var det där för någon? Huvudetank. Han får mindful. Jag är inte sådär, liksom världens bästa, men de allra bästa sakerna. Liksom, men hyfsat bra i alla fall. Nej, det finns ju ändå inget att göra. Nej, nu börjar Polen komma in för att hjälpa dem. Så jag håller på att anfalla oss. Så jag tänker leda en invasion mot oss. Kanoner. Okej, vi måste ta styrkan. Just. Få oss en större styrka. Så kan de släppa en bil i ett flygplan. Det är en grej jag undrar. Helt sjukt. Alltså hur i all världen kan man det? Det ser inte särskilt bra ut för mig nu för. Men man kan ju knappt göra något. Det är fara och vad tråkigt. De börjar anfalla oss. Attans. Eller vilka? Jo, det ser ut som Polen. Inte så bra, inte så bra. Vi är ju knappt normen råd med några trupper alls. Det får bli en helt vanlig tank. Aj, aj, aj. Det här ser inte bra ut. Här tar något större land. Bomba Bangkok. Oj. En amerikansk stridsvagn. Nice. Nej, det här är så svårt och tråkigt. Man är tur att bara flyger fram. Så därför jag kör som USA. Inte lika svårt i alla fall. Åh, jag visste inte att vi hade en raketbas på Manila. Eller Filippinerna som det egentligen heter. Nej, vi har knappt råd med något. Men jag borde hjälpa dem. De kommer bli besegrade. Sjung. Vad ful du är.
Vilken ska vi börja anfalla? Kuba. Ja, Kuba. De känns som ett sjukt stort hot. Han, den där, han måste ha mig nu följa. Vi kan börja anfalla lite därifrån. Nej, men... Vem är du? MacAluffe? What? Han har jag aldrig hört talas om. Fast jag är historienörd. Alltså, så går det och... Nej, de kan ju inte det. Kolversen är jättemycket bara på första ronden. Du får stanna lite där, det är inget krisläge eller så. Jag skulle ju kunna börja tillverka en atombomb. Det där var lite väl. Vi kan skicka vår tank från Manila eller... Ja, från Filippinerna helt enkelt. Mot, jag vet inte var. Vilket land. Nu får jag åka och försöka ta över Hongkong, fast den aldrig kommer lyckas. Tror jag i alla fall. För tanks, de tycker jag verkar vara jättesvaga. Mot sånt. Även fast det är ett litet land så är det faktiskt väldigt bra. I början har man knappt någonting att göra. Men på slutet då får man ju jättemycket. Liksom tonvis. Nästan. Känns det som. Då får man jättemycket och då kommer... Har Kuba börjat bomba oss? Hör ni kubaner. Vi är inte rädda för några små fega uslingar som ni. Så därför har jag bestämt att jag ska skjuta en missil. Fan, tänker jag. Ska jag skjuta en missil på Japan? Eller Shanghai? Det är en stor stad och den ska jag ta över. Ni ska börja tillverka en atom direkt. Build a nuke. Let's build a nuke. Let's build a nuke. In where city? Bra, Brasilien med oss. Oj. De här små trupperna, de behöver en bra ledare. Alltså bara för att de får det här, bara för att det ska bli lite strider här uppe. I Afrika. Jag skänker en armored car åt dem. Så vi kan åka ner mot de grymma sovjeterna. Varför vänder den där mot den? De kan väl inte anfalla varandra? Kubanerna, de leder en invasion. En tänkt invasion. Som troligen inte kommer gå så bra. Kubanerna leder en invasion som troligen inte kommer gå så bra. Och kommer inte faktiskt inte. Nej, vänta, den kan ju hjälpa till i kriget mot Thailand. Och om vi har tur så kanske vi vinner Bangkok. Alltså, vi har jättetur, men det känns inte som att det är så värst hög chans. Och nu vinner... Alltså, Kina, de har fett mycket... Alltså, nej, de har ju bara två. De ser jättemycket. Men det där var faktiskt jättelite. Chongqing och vad det nu heter, Chongyun. Nej! Jag vill inte se mina namn. Nu
Nu sparar jag jättemycket. Jag vill inte se mina vänner lida så där mycket. Oh nej, Sweden. Sverige håller på att bli attackerat. Ja, nu har vi en nuke. Nu ska vi skjuta en nuke. På Shanghai. Woohoo! Vi tar en till nuke. Nu ska jag döda bara hälften. Vi tillverkar en till nuke. One, two, nuclear bomb. I love nuclear bombs. Jag förstår faktiskt inte att de andar någonting där. Och kommunist Kina håller på att anfalla de där. De har en del av Burma. Singapore, en bra stad. Åh nej. Hur går det förresten för Sverige? Nej, inte så bra. Jag vill inte att, gode gud, säg att inte Sverige blir besegrat. För det är mitt hemland och jag vill inte att mitt hemland ska dö. PLC. Jag vill inte. Jag vill inte. Jag vill verkligen inte. Wow. Vi ska nog skjuta mer atombomber på Kina. För det där räckte faktiskt inte. Nuken är inte klar. Jag måste kolla när. Nästa tur blir nuken klar. Vi kommer inte ha någon chans mot Havannas tanks. Vi har typ skadat en myggbett på dem. Vad hände med den? Åh, helvete. What? Vad hände där? Vem var det? Det måste ha varit någon som ville att hämnas på mig för att jag gjorde. Nej. Saulbor, ni är körda. Alltså, vad gjorde de? Vad har vi gjort mot dem? Ja, nu vi har ju... Nej, attans. Nu har vi en nuke i alla fall. Mohahaha. Shanghai. I Shanghai, det bor en haj. Och nu släpper vi paratroopers i Shanghai. Paratroopers? Tänkte jag att paratroopers åkte med missiler? Åh, tänker jag på. Tror jag att paratroopers åker med missiler? Hur kan jag vara så koko? Paratroopers åker inte med missiler. Skärp dig, Henning. Alltså, hur kan jag vara så klantig? Hur? Tror att paratroopers kommer med missiler? Nej. Skit konstigt. Åh nej, åh nej, åh nej! Panik, panik, panik! Ah! Ni får slåss där så avfaller vi dem. Var är de på väg? De blev säkert döda av spansk fartyg. Nej, nu är det för dyrt för oss. Vem är det som gör sådär? Har de fullt med atombomber i lagret, eller? Jag trodde...
hur kan jag tänka sådär? Nu skjuter de säkert en till atombomb, vem det nu är. Jag tror att det är kommunist-Kina. Det tror jag. Han har skjutit den. Troligen. Yay, de sköt ingen atombomb. Det hurrar jag för. Jag vet inte var de där ska. Vi satsar istället på atombomber i... vad det nu heter... Hongkong. För det ligger där, men där kan vi i alla fall släppa fallskärmstrupper. För det kunde vi ju in... Vi gjorde det klantiga misstaget att... ja, att tro att de... Hur kan man vara så dum? Ja, det kan man tydligen. Nu håller jag på att anfalla oss. Va? What? Nej! Ja, nu slutar jag den här videon. Så, hejdå!